fan, hej! Saknar dig så mycket! Hej! Du har så mycket att berätta. Vet du vad? Jag har inte. Det är inte så. Jag vill ta bussen. Det låter bra. Det här var någonting nytt. Ja, alltså. Ja, fast jag märker. Jag åker till Norge första gången. Jag såg en kvinna som trodde att ingen väntade på henne. Ooh. Ooh.